Och jag kommer från ett företag som heter SARS, Scandinavian Airport and Road Systems. Många har säkert hört talas om oss innan. Och vi har en annons i den lilla tidningen som finns ute idag. Det står att det går bra för oss. Titta på den så kan du förstå varför det går bra för oss. Jag ska ta igenom lite grann av historien i bolaget och lite vad vi sysslar med. Lite om produkter och sådant. Så flygsäkerhet. Det är något som berör många som reser med flyg över hela världen och vad man påverkas hela tiden. Många av er här kan tänka att man reser över hela världen, ända på många flygplatser. Och undrar kanske vad som finns bakom det. Vi gör någonting som är ganska så unikt. Det är inte så många bolag i världen som gör det. Vi mäter friktion eller konditionen på landningsbanan. Vi pratar om friktion och bromsverkan. När flygplan ska landa så vill de ha någon form av indikering på hur är bromsvärdet när man ska landa planen. Så att vi landar säkert. Den utrustningen tillverkar vi i Trelleborg. Inte långt ifrån här. Jag har gjort så sedan 1998. Den informationen vi kan mäta upp, den skickar vi sen till kontrolltornet. Och om piloten sen frågar om informationen för att ta reda på hur lång bromsräckan behöver, så kan han få friktionsvärdet som vi kan mäta med våra utrustningar. Man gör även rapporter. Man analyserar data för att förebygga kommande väder som har varit säg, 2, 3, 4, 5 år tidigare. Så att man förebygger, man är förberedd för vad som komma skall. Man uppdaterar sina system, man ser att systemen funkar fullt ut, de funkar bra. De funkar kontinuerligt, även om de står stilla ibland, men de ska vara i operativt skick så snart det behövs. Underhåll och service. En stor viktig del. När ekonomin i världen inte står jättebra och positiv, allting går framåt, alla köper nytt, då behöver vi service och underhåll. Vi har fokuserat mycket på det de senaste åren för att hålla våra maskiner igång när de väl behövs. Vi hjälper till att utbilda folk som arbetar med vår utrustning för att på så sätt få större förståelse, öka kunskapen om varför man ska ha den typen av utrustning som en friktionsmätningsbil behövs vara. Och vi utbildar som sa och vi har tjänsten. Tjänsten att vi kan mäta till kunden med utrustning som vi själv bygger eller använder oss av bolag idag som köper utrustning av oss som sen säljer sin tjänst vidare till slutkunden. Så att vi har flera olika ben att stå på, men vi tillverkar, utbildar och ser till att maskinerna funkar ute på flygplatserna. Så vi mäter alltså inte själva utan vi är ett produktivt bolag och har varit så under många år. Så produkterna. Som ni ser på bilden här är en Volvo V90 lanserades i april i år. Och är vårt flaggskepp av utrustningen där vi bygger in vår mätutrustning i fordon och på släpvagnar som jag kommer visa till senare. Denna fordon togs fram efter V70 som vi hade från 2010 fram till 2016 när den gick ur tiden. V90 tog över. Innan V70 så hade vi även Saab 9-5. Och Saab 9-5 och friktion, för er som har varit med, jag hade någon jag pratade med innan här idag som har själv reser mycket och har upplevt Saab-tiden. Saab som ni alla vet går mindre bra idag och har då övertagits av andra fordon. Och då har vi valt att bygga på Volvo V90 som då är stora ute i världen. Och det är inte mycket dyrare bil än V70 som var innan. Utan vi har en produkt som är fortfarande konkurrenskraftig i många länder. Allra mest i Sverige som jag kommer visa lite senare också. Den produkten vi plockar fram 2004 är inte den vita bilen på den här bilden. Utan den är släpen som är bakom. Det är vår egen framtagna friktionsmätsvagn. Och den vagnen mäter friktion på samma sätt som ett system som är inbyggt i ett fordon. Men har du mindre flygplats, du har kanske tillgång till bil men inte lika mycket landningar, inte lika mycket inkomst på flygplatsen. Så det är ett komplement. Den kan utföra exakt samma sak som ett fordon. Koppla på den på en vanlig bil, allting är trådlöst emellan. Och du kan få informationen skickad till kontrolltornet lika snabbt som du kan få från ett fordon. 2015 plockar vi fram Opel Mokka och den heter X, heter den från och med 2017. Vi lanserar den bilen för att ha ett mellanting mellan Volvon och släpet. Såklart prismässigt. Opel Mokka är en bil som har mycket utrustning som behövs för vår del. Den är kompakt, den är bra. Opel i sig är stora runt om i Europa. Men den finns också under andra namn med samma fordon som Chevrolet, Vauxhall,
Holden i Australien bland annat. Så den har många namn, men det är fortfarande samma fordon. Vilket är ett viktigt bit för oss. När vi ska ut i världen om vi behöver service på fordonet och inte vårt mätsystem, så måste det också vara representerat i det landet vi ska befinna oss i. Därför passade mockan in väldigt, väldigt bra i vårt sortiment. 2011 plockade vi fram den största av våra fordon, eller våra produkter. Och det är Volkswagen Transporter. Återigen, Volkswagen är idag världens största biltillverkare. Erkänt stora, bra kvalitet, bra fordon. Det som skiljer sig från de andra personfordonen är att det finns större möjligheter. Man kan använda den här bilen som en follow-me-bil, inspektionsbil. Man har en större vattentank som sitter i den. Och vattentanken som sitter i fordonen och på släpet använder man för servicemätning. Ju längre landningsbanor det finns, ju mer sträckor man måste mäta, ju mer vatten behöver man. Och kan man ha det ombord på bilen så underlättar vi en hel del. Denna bilen kan mäta upp till 10 000 meter med den vattentanken finns i utan att fylla på den igen. Släpet tar ungefär halv kapacitet av det. Men de fyra produkterna har vi under Sarsys som vi tagit fram under åren. Vi plockade även fram ett annat bolag, det vi gjorde för väldigt ett bolag tidigare i år, som heter Tradewind Aero och ligger också i Trelleborg, som har varit ett dotterbolag till ett amerikanskt bolag, eller kanadensiskt bolag innan. Som har kompletterande system av mjukvaror och hårdvaror för att ge mer information till kontrolltornet. Friktionsvärdet är en sak, en viktig del, men även annan information som piloterna behöver ha, som kontrolltornen behöver ha, kan man få via det system. Uppe till vänster så ser ni en vit låda. Den mäter snödjup. Alltså hjulspåren. Har man mycket snö som är lös snö och den blir kompakt i många landar så kan man mäta snödjupet där. Det är en viktig del som piloterna gärna vill veta. Och även de som ska förebygga att ta bort snön, is och den biten. Så snö är en viktig del såklart på vintertiden. Bild nummer två uppe till höger. Yttre information. Jag ska väl yttre info. Alla de punkter ni ser är var vi kör någonstans. Var punkt kan vi få fram informationen som finns i den blå rutan som är väldigt otydlig. Men där finns allting med GPS, koordinationer, tid, datum. Allt det här loggas i datorn, i vår mätdator. På automatik. Som jag sa innan, vi analyserar och tar fram mycket information. Du kan ta fram det här om 5 år igen. Du kan avläsa hur det såg ut då med väder och vind och hela den biten. Vilket är väsentligt för att kunna förebygga andra olyckor, vad som kan hända i framtiden. Vi har något som heter banrapportering som är ett komplement utöver det också, där man kan själv markera om det finns olika former av fåglar, asfalt som inte är rätt, sprickor, saker som man måste rapportera för att sen kunna plocka bort. Kan också byggas in i våra friktionsmätsbilar som ett komplement. Och sen såklart analysering. Det vi ser på den här bilden ner till höger, den blå strecket är friktionen på ena sidan av mitt sektorn på landningsbanan. Så mäter man på andra sidan man vänder tillbaka. När vi mäter friktion så har man friktion mellan 1 till 0,1. Någonstans mitt emellan är lagom. Det här kan vi se och analysera och spara information som vanligt. Gå vidare till våra kunder. Vi har idag ett flertal kunder över hela världen. Vi finns ungefär i 100 länder. Många av dem är luftfartsverk. Som Swedavia. Eller som Avinor i Norge. Ta Aena i Spanien. Som har både i Spanien och många andra ställen också. Men i huvudsak i Spanien. Airport Authority of India. Också ett annat stort luftfartsverk. Vi arbetar mycket nära med i många, många år. Enskilda flygplatser. Alla flygplatser i Sverige idag ligger inte under Swedavia. För till exempel. De har 9 flygplatser. Resten är kommunala eller ägda av olika konsortium runt om i världen. Och på den militära sidan såklart så är ju Försvarsmakten i Sverige väldigt stora. Som jag kommer komma in på lite senare igen. Och även Bund i Tyskland eller Flomil som heter i Norge. Går det kunnat lösa också. Vår utrustning idag är inte militärklassad. Den går under civilbasis. Och måste registreras efter det. Luftfartsverk och statliga inrättningar brukar också gå hand i hand. DHMI, som är luftfartsverket i Turkiet, är stort sett helt statligt. FAA är en organisation i USA som gör utrustningen, som mäter information och meddelar då flygsäkerhetsverken och sådant. Kina, klart CAAC, är Kinas luftfartsverk, är statligt ägt till 100%. ADP i Peru är lika så.
Luftfartsverk och statliga inrättningar är inte alltid samma sak. Men de är stora kunder, de köper mycket utrustning och det är där trenderna går åt. Så har vissa servicebolag som gör olika tjänster som Airbus, tester och laboratorier, testforum för däck bland annat. Laboratorier som mäter friktion för att kunna analysera framtiden och ta fram nya utrustningar och hitta olika varianter. Köper utrustning av oss, för vi har funnits länge på marknaden. Företaget, som jag sa, vi är verksamma sedan 1998. Vi finns i Trelleborg. Vi har produktion, vi har säte, vi har funnits där sedan dag ett i Trelleborg. Alltså inte långt ifrån här. Vi sitter i lokaler idag som har suttit sedan 2002. Men vi bygger nya lokaler ungefär 500 meter från där vi finns idag. I samma område i Trelleborg. Och de kommer vi flytta in i förhoppningsvis i januari månad. Vi har en global verksamhet. Ni som har följt oss innan har sett det också. Vi finns i alla världsdelar. Ungefär ett hundratal länder. Vi har ungefär 470 enheter, om jag inte helt fel på mig nu, ute i världen där vi servar och underhåller. Och våra underleverantörer, här är en viktig bit tror jag för er som vill vara med och investera och förstå. Vi vill hålla så mycket lokala leverantörer som möjligt. 95% av produkten vi bygger kommer från Sverige, eller av vårt mätsystem ska jag säga då, som Volkswagen och Opel, de är inte svenska. Men mätsystemen så är alla 95% av våra underleverantörer från Sverige. Jag sa att vi har byggt 470 enheter. Vi finns i 100 länder, men vi är inte mer än 13 stycken anställda. Går det ihop? Ja, det gör det faktiskt. Vi har duktiga agenter, vi har duktiga representanter ute i världen som kan ligga ute och ge oss information. De jobbar inte i bolaget, men de kan på så sätt förmedla våra styrkor så att vi syns och hörs mycket. Och på så sätt kan vi täcka en stor del av världsmarknaden. Här har vi ett glatt gäng killar. Längst bort till höger, till vänster finns jag sett Stefan Nordström som är vår styrelseförande. Sitter med i ledningen i bolaget. Finns med här idag, så vill ni prata med honom så går det även bra att göra det. Till vänster om mig så har vi Mikael Erman som är då vår vd. Ni har mig under klockan. Och så till vänster om mig så är vår största delägare idag. Så åter med styrelsen som heter Tord Sedelund. Det är vi fyra som sitter med i ledningsgruppen. Vi har gjort så sedan september 2016. Och vi hoppas att vi ska kunna få det här att växa än större. Med vår kunskap som vi har om produkterna. Och om på investerarsidan och på kundsidan. Ni pratade innan om att växa och bli stora. Vi omsatte 2016 18,9, nästan 19 miljoner. Vi har i år en orderbok med optioner på 35 miljoner, strax över. Det går bra för oss. Jag ska ha det innan, det går väldigt bra för oss. Vi har en kraftig ingång på produkter. Vi kan inte mata ut det, vi får ut alla enheter i år såklart. Hade vi gärna gjort det. Så långt hinner vi inte komma i år. Men vi har en stabil grund att stå på. Och det är säkerheten för oss att kunna bygga framöver. Tillväxtstrategin. Som många andra, vi vill växa och bli större. Vi finns med på olika seminarium, mässor. Jag har utgjort mycket presentationer ute på kundsidan. Vi skickar runt våra utrustningar i världen för att promota dem än mer. Flygplatsen försvinner inte, de blir större, vi reser mer. Och på så sätt måste vi synas mer också. Vi gör förvärv av kompletterande företag. Jag nämnde innan just det här rapporteringssystemet som var tidigare ett bolag som heter Tradewin Aero. Det är det första bolaget som vi förvärvade här tidigare i år. Vi kompletterar vårt system mycket, mycket bra. Såklart, vi vill få in fler produktgrupper än friktionsmätning. Vi vill kunna ha fler ben att stå på. Och det arbetar vi också starkt på. Men just nu är det vi är duktiga på, det var erfarenhet av, vi vill bygga än större. Och det är friktionsmätningsutrustning. Ni som har sett annonsen har sett att det finns ganska mycket ordrar i den här annonsen i bladet idag. Jag tänkte ta de stycken som är så viktiga för oss. Aena som jag pratade om innan, de köpte tidigare år 6 stycken Opel Mokka. Normalt sett så gör vi kanske 2-3 enheter per order. Här är 6 stycken är samma. Helt suveränt. Korea Airport Corporation köpte 3 stycken av våra släpvagnar. Helt okej då också. Här kom en stor. En andra gång en kund kommer tillbaka. 2011 sålde vi 8 stycken då Volvo V70. Nu kom tillbaka och köpte 10 stycken Opel Mokka. Och detta är ju ett gott betyg till oss. De var jättenöjda med det. De var de första inbilsystemen i personbilar i Turkiet många, många år tillbaka. Nu kom tillbaka igen
Vilket är ett gott betyg för oss. Denna orden till Försvarsmaterielverk är stor. Ni ser det själva, 17 enheter. 14 stycken Volvo V90. Som jag sa, vi lanserade i april i år. Vi har en stor order på de här. De ska levereras sista september 2018. Som producerar vi just nu i produktionen. Tillsammans med 3 stycken släpvagnar. Och den första Volvo V90 som gick på export gick till Hongkong. Den affären ska vi på här för någon vecka sedan tillbaka. Och även då publicera på vår hemsida. Detta är viktiga affärer för oss. Vilket visar också att vi tar större affärer hela tiden. Och försöker hålla oss borta från de här 1-2 affärerna. Utan de fyller vi på med. Men vi vill ha större för att på så sätt kunna bygga på sikt. Längre planering, bättre planering för produktionen. Hur finansierar vi detta på ett enkelt sätt? Vi exporterar enormt mycket. Alltså 90% av det vi gör går på export. Och utan statliga garantier via EKN, rambuscher valutaterminer för att säkra valuta och på den sidan kreditförsäkringar. För att använda dessa metoder så kan vi säkra en väldigt bra likviditet i bolaget. Vilket underlättar för oss att ta in stora affärer. Vi är inte stora, men vi lyckas ta in de här stora affärerna för att vi har en modell som fungerar. Vilket är ett stort och vinnande koncept från vår sida sett. Offentliga upphandlingar. Nästan allting idag går på offentliga upphandlingar. Och det är klart, de publiceras på olika hemsidor. Man blir inbjuden och man får söka upp dem själv. Och det gör vi via agenter. Som jag sa innan, ett stort antal enheter under en längre tid. Man ser det kortsiktigt, man ser långsiktigt. Så man får med hela biten, en lång livscykel. Våra maskiner kan finnas 10-20 år när man kommer tillbaka igen. Man byter ut dem efterhand. Det är också viktigt att man har med det i offentliga upphandlingar så att man inte ser bara på engångskostnaden. Man ser på långsiktiga avtal och det gör kunderna mer och mer idag. Anbudstid och anbudsunderlag såklart varierar jättemycket. Har man varit på marknaden länge så finns det referenser att titta på. Då tittar man gärna på utrustning som har fungerat bra och man pratar gott om. Av den har vi stor erfarenhet och på så sätt kan vi sälja mer enheter ute på marknaden eftersom att man spesar ganska så mycket efter vad som finns ute idag som fungerar. Och såklart, språken är inte lätt alla gånger att lösa, men det får vi ju ta användning av våra representanter. Viktig punkt här, vi exporterar till Kina, vi importerar inte. Jag har hört någon som pratar om det innan, att man använder Kina som en stor kund. Och klart, vi exporterar till dem med vår kunskap och vår erfarenhet, men vi importerar ingenting från Kina. Vi är listade på NGM sedan i mars 2017 för er som vill följa vår aktie. Vi sökte upp på SARS MTF. Här har vi inte rolig bild. Är någon som vet var den här bilden kommer ifrån? Då får jag söka upp en hand då. Om ni känner igen den. Det är ingen fejkad bild. Det är en riktig bild. Detta är i Karibien. Det ser inte ut så idag, men det är Princess Juliana Airport. Vi har utrustning här idag som vi levererade tidigare i år. Ni som känner till att det var vindar och stormar och sådant runt om i världen så ser inte bilden ut precis nu. Men det är en verklig bild som är tagen från 10 år sedan ungefär. Där man sitter och badar och så kommer en stor flygplan och landar precis ovanför huvudet. Så här ser det ut. Kanske inte på alla ställen. Jag kan prata om säkerhet och den biten. Vi är i Sverige väldigt hårda med säkerheten. Här har man bara ett stängsel och sen har man flygplatsen intill. Funkar det också? Jag vill bara tacka för visat intresse för att ni var här och lyssnade på mig idag. Och jag vill gärna ha jättemånga frågor. Information och pressmeddelanden lägger vi ut på vår hemsida i löpande takt hela tiden så ni kan följa oss. Och har ni inte frågor idag så kom gärna och ställ frågorna till mig via mail och den biten. Och som jag sa innan, ha kul när ni investerar. För jag tror att det här händer det mycket. Följ oss, se vad vi gör. Var inte redan för att lyfta luren. Ring och prata med mig och mina kollegor. Så ska vi försöka hjälpa så mycket som möjligt för att ge mer information. Tackar så mycket för mig. Tack så mycket. Yes. Då ska vi se. Ja. Ja, du fick ju flytta om lite mitt schema. Jag förstår det. Täckte inte er för här innan då. Så jag ska snabbt komma på lite frågor. Mm. Sure. Jag tänkte på en sak, jag var lite mäter friktion. Hur fungerar systemet kortfattat? Yes. Jag hade en film innan men tog inte med den idag för att jag skulle prata lite mer. Hur mäter friktion? Vi har i personbilarna och på släpvagnarna så fäller vi ner ett hjul, ett tredje hjul, ett femte hjul på bilen. Ja. Som
känner i banan. Och det här däcket som man fäller ner har samma gummiblandning som flygplanens landningshjul. Och på så sätt mäter man friktionen mellan ytan och däcket. Okay. Och det är det här värdet som man då presenterar för kontrolltornen. Okay. Som sen om piloten behöver det, frågar efter det, så lägger han in det i sin dator för att kunna få ut ett, okay. Ett och värde. Ni använder vatten, förstår jag, i det här också. Ja, två former av utmätningar. Vi mäter servicemätningar internt för att förebygga. Då lägger man en vatten framför mäthjulet för att simulera en vattenplaning. Ja. Man simulerar att ojämnheter i ytan. Det här får man inte rapportera vidare. Utan den faktiska rapporteringen när man gör operationella mätningar gör man direkt på ytan, utan okay. vatten. Bra. Jag tänkte på lite marknadsbiten här. Det är ju som sagt, det är lite svårt. Det finns ju väldigt många flygplatser. Mm. Jag är gammal flyganalytiker, så jag har sett några stycken. Den växer, det vet jag ju. Sådär. Men nu har ni någon känsla för hur stor potentiella marknaden för er är egentligen? Alltså jag är själv, jag började antra innan, men jag var själv med att starta bolaget 98 tillsammans med min far. Och då vi såg att det fanns en enormt stor marknad. Det hände som sagt var det mycket. De flygplatser som finns byggs ut. Mm. Vi har längre landningsbanor. Det är svårt att säga var gränsen går någonstans. Jag tror att vi reser mer än vi någonsin har gjort. Det blir större flygplan. Det händer mer på den här marknaden. Det är marknad som hela tiden utvecklas. Så vår potential, om man säger, vi är 10 bolag idag. Mm. I världen som sysslar med internationellt. Det finns ganska många flygplatser. Ser du, är det en aktör som är störst eller är det alla delar på det? Ja, vi är nog par till stycken som är stora som har hela uppsättningen av utrustning för att kunna täcka då. Vi har idag 4 enheter för att kunna täcka helheten av man säger, längden och antal landningsbanor har på en flygplats. Mm. Så det känns som att vi har en bra ståndpunkt att stå på för framtiden, så att vi kan tillhandahålla rätt utrustning för rätt flygplats. Mm. Jag tänkte, just de här ni säljer då, bara Opel Bocca och Volvo och allt det där, är det liksom, säljer de på kontrakt eller köper de produkten helt rent, om man säger så? Eller? Jag skulle säga, oftast är det helt rent. Man köper produkten med inbyggt system, fordon och alltihopa. Och det är som man säger, Volkswagen är stora i världen, där kan du få service support i vilket land du än väljer. Vi har byggt på Saab många år tillbaka innan. Och det är en Saab-produkt från början. Mm. Det är tillbaka på 70-talet. Och Saab alla var stora. Men när vi gjorde valet att byta ett ny bil så valde vi Volvo. Mm. Lite svenskt fortfarande. Mm. Och det finns ju ändå en bred kunskap om Volvo-fordon runt om i världen. Jag tänkte en annan liten sak här. Hur lång tid tar det för att göra en sån här produkt? De är lite olika. Släpvagnen är förstås kortare tid. Tar vi släpet idag så tar vi någonstans mellan 6-8 veckor att bygga släp. Så den stora biten när gäller fordon är ju när vi får fordonet till oss. Finns de på lager så kan vi bygga dem på samma tid som på släpet. Okay. Men oftast den tiden vi får fordon till oss, det tar någonstans 4-8 veckor någonstans där mellan. Beroende på årstider och semestrar och produktionen för biltillverkan såklart. Tänkte, ni har 470 produkter ute som ni har levererat historiskt då, fram till nu då. Service underhåll, och det är även gamla SafeGate-enheter som bolaget då köpte produkterna. Vad är liksom, vad kallar det, tekniska livslängden på en sån här produkt? Hur länge, när måste man börja byta ut? Om ni har 470, hur många ska man byta ut varje år? Man har, i vissa länder har man regelverk att man, när de har gått 5 år så får de större flygplatserna köpa in ny utrustning. Och de utrustningen sen går vidare till mindre flygplatser om man har luftfartsverket. Så man täcker upp hela branschen. Livslängden skulle jag säga är väldigt lång. Mm. Men det beror på hur man sköter sin enhet. Ja. Servar och underhållen. Om man använder dem oss då som att vi kan underhålla den så kan man få den hålla väldigt, väldigt länge. Mm. Som Försvarsmakten där så i Sverige, de köpte 97. De fortfarande kör. Jaha. Och de kör dem fram till nu, 20 år senare. Och vissa av dem är väldigt bra kondition, vissa är ju mindre bra kondition. Ja. Men livslängden är lång, men du kan ju fortfarande göra, man säger, serviceunderhåll och sköta dem under tiden. Så har du en inkomstkälla som är så stor. Just det. Ser om det är några frågor på publiken? Nej, inte från nya varandra i alla fall. Eller där har vi en. Jag tittar på axeln här. Omsättningen är ganska låg. Det omsätts väldigt lite just nu. Finns det några triggers i närtid som kan få skjuts på lite mer omsättning i axeln? Frågan var låg omsättning i aktien. Finns det några triggers i närtid? Det har varit ganska hög omsättning i aktien tidigare. Jag tror det är just med trenden just nu att det är ganska lugnt överallt. Det är min känsla som jag får. Vi hade under sommartiden en väldigt hög omsättning.
Och när vi gick ut då i mars månad så var det väldigt stor omsättning på aktien. Så det var ett stort tryck. Jag hade inte med det här, men vi gjorde en ny emission i november-december i fjol. Det blev 310% övertäckning. Det var stort drag då. Så visst, man måste producera mer. Man ska publicera ut oss och komma med nyhetsbrev och sånt som håller liv i det. Och det tror jag är generellt för alla som finns ute på börsen och syns. Men är du inte ute och presenterar dig så har du väldigt låg hand på din aktie. Det är känslan jag har. Okej. Tillbaka kanske lite till relaterad lönsamhet. Jag tror inte jag följt det så jättenoga innan, så måste jag erkänna. Har ni några mål som ni kan kommunicera? Såklart så hoppas vi ska gå på plussidan. Ja. Jag hoppas väl alla att vi ska ha lite förtjänst på slutet. Och det, som man säger, det beror på hur mycket man hinner trycka ut innan året är slut. Också. Vi har en bra orderbok. Vi har en bra orderstock. Och för mig känns det ju skönt att ha den i ryggen. Och sen inte stressa iväg någonting och kasta någonting. Men att vi ska komma med en på plushållet, det är vi absolut övertygade om. Okay. Och vi publicerar en halvårsrapport här för sista augusti, tror jag var med sådant här. Så det finns lite information att läsa på hemsidan. Ska vi se. Det är som sagt förvärv. Kompletterade bolag. Som sagt, andra ben att stå på och allt det här. Men det har med flygsäkerhet att göra generellt på det marken? Den bolag vi köpt har med flygsäkerhet rapportering av konditioner, kompletterande information som man då kan ge. Idag är det alltid det mesta digitalt. Förr så skrev man handskrivna rapporter i fordon när man var ute och körde och sen då satte man med en permos och faxade man iväg dem. Idag så lägger du den alltihop i en datamiljö. Den skickas sen upp i ett moln där du kan hämta information som pilot eller som annan operatör över hela världen. Mm. Det går med åt det här hållet. Ett ben till är att prata mycket om flygsäkerhet, för det är det vi är störst på. Men det finns även vägar. Just det. Jag har inte haft med det så mycket idag, men vi har företag som mäter väldigt mycket ute på nationella vägar, på vägnät och den biten, som är en växande bit. Mm. Som jag tror är en stor del av framtiden också. Att ta sig an och hitta större marknader. Det finns enormt mycket vägnät idag som man kan vända sig till. Jag tänkte en annan fråga innan vi avslutar det här. De här upphandlingarna är ju oftast, så att säga, kan ju vara lite nationella problem med att man blir för åsidosatt på grund av man inte är, kanske om man nu ska vara i, om det finns en konkurrent i något annat land. Upplever ni det som ett problem, eller är det bara, det är bara på ett produkt? Jag tror att man har större kunskap idag. Mm. Jag har hållit på med ganska många år. Man ser kunskapsnivån i de länder som kanske inte van att skriva offentliga upphandlingar, att de blir tydligare. Mm. Men man använder också det, just den tekniska biten från befintliga enheter som finns ute. Man har pratat med någon, man har förståelse att den här utrustningen funkar bra. Mm. Det här vill vi också ha. Så man skriver specen efter vissa typer av utrustning. Okay. Det kan vara lite känsligt i vissa länder. Såklart, man vill ju ha en... Har man en offentlig upphandling så vill man få in så många anbud som möjligt. Så att kunna välja, det säger sig självt. Men visst, har man då en stor erfarenhet och man vet vad man vill ha, så kan många faktiskt skriva tekniskspelsen efter valet. I relation till det då, hur konkurrenskraften är ni på pris? Och är det bara kunskapen som säljer? Alltså, vi är inte billigast. Nej. Är vi, inte. Vi är inte dyrast heller. Nej. Men jag ska säga att vi har en stor kunskap, en stor erfarenhet. Och en nischad bransch som vi är i, så tror jag det är viktigt att du har varit med länge. Mm. Det finns många som kommer upp något år och så försvinner de bort. Men vi finns med hela tiden, så man skapar sig ett erkänt stort namn. Då pratar man friktion, och går tillbaka 10 år så pratar man Saab. Mm. Idag pratar man kanske inte Saab så mycket längre, för det är borta, men det är de bolag som håller på att arbeta med utrustning som kommer. Mm. Och vår förståelse är att vi har återkommande kunder, och kunder som kommer på goda referenser. Så vi gör någonting gott ute i världen som gör att folk tittar mer på vad vi gör. Och som litet bolag i Sverige så ska vi kunna vara ute i stora vida världen. Och visa den teknik vi har i Sverige, för vi är väldigt duktiga på det. Mm. Kul. Ja, tack så mycket, Christian. Tack så mycket. Tack. Tack.